Hej, välkomna till en kort video. Jag tänkte bara berätta lite uppdateringar och sånt som kommer hända nu här snart. Inte nästa vecka men sen påföljande vecka. Så jag tänkte berätta att jag kommer troligen, eller jag kommer renovera mitt rum. Så därifrån kommer jag då inte, då kommer det inte liksom komma någon video upp den veckan, troligen. Beror på hur snabbt det går att laga det här rummet, men jag tippar att på den veckan kommer inte komma några videos. Men sen jag fortsätter, men det kan hända att jag kommer filma under renovationen medan vi renoverar, så det är bara, men den kommer först då efter efter renovationen. Så sen först när vi har när mitt rum är klart så kommer det komma en ny video. Men det kommer mer om det sen. Men det var mer lite uppdaterat nu, så att ni vet att det kommer inte komma mer. Men jag kommer mer berätta om det sen. Så nu har vi en kort video, så tack för mig och hejdå.